Hej allesammans och välkomna till min kanal. Idag ska vi öppna det här. Det här är nämligen Kaja Cosmetics senaste släpp och jag har inte ens öppnat kartongen. Som ni kanske vet för det här laget så öppnar jag 100 skönhetsadventskalendrar på min YouTube-kanal. Ja, jag kommer att öppna Kajas. De kommer ha en adventskalender och jag har gjort ett förköp. Vi hoppas att den kommer. Men idag ska vi alltså prata om nysläppet och jag har jävligt mycket att göra just nu. Och jag frågade er på Instagram om ni hellre vill ha en snabb video idag där vi testar dem, jag kommer med mina åsikter, jag visar färgerna jag har köpt etc. Och inget wear test, eller att jag gör den här videon nästa vecka men ni får ett wear test och ni var överdrivet flest som bara, we need that film now. Så, här är vi nu, typ 2 timmar innan ni ser den här videon så sitter jag här nu och öppnar den här kartongen och jag är taggad. Det här släppet ifrån Kaja är, nu ska vi se. Det är de här, jag har köpt 3 stycken färger, det är alltså deras BB Stick Natural Radiance. Och det ska vara en lätt täckande foundation i krämstick. Och jag har köpt den i 3 stycken färger, 10, 30 och 50 V. Och både 30 och 50 kommer antagligen att vara för mörk, eller 50 kommer att vara för mörk, 30 kommer antagligen vara för mörk, för att jag tror att det är den som Bianca har och hon är betydligt mer solbränd än vad jag är. Och 10 tror jag, hoppas jag, kommer vara lite för ljus, så att jag kan använda det här för att skulptera fram mitt ansikte. Så, de här tänker jag testa idag, förutom de här BB-sticksen, och jag kommer alldeles strax att klippa in ett färgswatch med de här mot bredvid varandra och Kajas 2 foundation färger som jag har från deras tidigare foundation släpp. Så det kommer ni alldeles strax att få se. Sen har de också släppt lite olika puder. Jag har köpt 1 matt och 1 lystergivande. Det är setting powder i glow, i honey glow, och det matta i translucent. Så de 2 har jag köpt och vi ska ju såklart testa dem också. Och jag tror att de här pudrarna är det som Kaja har släppt på hela året som gör mig mest taggad. Det som jag inte har på de här tänker jag att jag kompletterar med min summerkollektion palett. Jag älskar den, jag tycker att den är jättetrevlig. Jag var lite sådär när jag recenserade den, men jag tycker att den här sommarpaletten är jättefin. Jag har använt den ganska mycket och den har varit med på ganska mycket flängande hela sommaren, så att jag tycker jättemycket om den här. Men vi ska fokusera på de här små nyheterna i form av stick. Och om mitt ögonsmink ser lite halvcrusty ut så är det för att jag tog bara av mitt basmakeup som jag har haft hela dagen, för det är kväll när jag spelar in det här, samma dag som ni får den här videon. Så jag har bara lagt på lite nytt glitter på min eyeliner och det är Urban Decay's Heavy Glitter Eyeliner i Stage Dive, som jag bara har lagt på den svarta eyelinern för att fräscha upp den lite. Men nu ska jag klippa in ett litet klipp där ni får se färgerna och de spelar jag in efter att jag gjort den här första intrycksvideon. Okej, så den här delen spelar jag in efter att jag redan har testat de här. Det är 50, 30 och 10 W. Sedan har jag 2 stycken andra här. Den ljusaste foundationen är 1N och det är 2 W utav den flytande foundationen ifrån Kaja. Och som ni ser så är, om du jämför de här då som är den ljusaste, tror jag, neutrala, jag kommer inte riktigt ihåg, och den ljusaste gula, så är det ett ganska stort hopp undertonsmässigt. Så om man är väldigt neutral så kommer W att kännas ganska varmt. Och som ni ser är det också ett ganska stort hopp mellan 2N, eller 2W och 30W ifrån sticket. Men jag hoppas att det här hjälper någonting alls, jag vet inte riktigt, men ni ser också ganska stor tydlig skillnad i, vad ska man säga, lyster i de här liksom. Jag har ju då alltså köpt 10, 30 och 50 V och jag tror att ni fick säkert en hel del input där i det där lilla klippet. Jag chansade bara, jag tog 10 för att jag ville se hur ljus den ljusaste är, men jag tror utifrån bilderna att den är väldigt ljus, den såg ut som det. Och fördelen då med ett sånt här typ av BB-stick, jag håller på att öppna dem här nu bara, det är att, alltså fördelen med det här typet av stick är att det är ganska lätt täckning. Åh gud så fina, de här är jättefina, dock så blir de ju direkt, ni vet, fingerprintiga. Men fördelen med sån här är att färgen behöver inte alltid vara 100% perfekt, för att det är så lätt täckning att man liksom kommer undan med fel färg ganska länge, om ni förstår. Alltså ganska mycket, och det tycker jag om. Och jag vet att många av er tycker om då en lättare täckning. Vi börjar här då, ska vi se. Nej, Henny. 10 är nog, ta med satan, perfekt på mig. Jag kommer swatcha här på min kin så ni får se på mig.
10 är min shade. Det säger jag redan nu. Sen är det 30, då kommer den här att vara för mörk. Då hade den här funkat som kontor på mig nästan. Ja, det hade den. Det här hade jag kunnat ta som bronzer. Det kommer jag använda idag också. Men frågan är om det ens är lönt för mig att swatcha 50 eller om jag ska ge bort den. Nu har jag redan köpt den. Ni får se då på mig som är väldigt ljus. Åh! De är onekligen varma, hörni. Otroligt varma. Det är inte jättemycket produkter, de här tror jag 8,5 gram. Nej, det är inte jättelite heller förresten. Jag ska vara vågad här nu och snurra upp hela så här mycket produkter i den. Inte jättemycket, men det är inte heller något helt crazy lite mot andra. Nu har inte jag kollat så här på rak arm hur mycket ljusare det är. Men som ni kan se här nu då, jag skulle säga att... Gud vad det var någon som skällde nu, Vove. Jag har fönstret öppet för att det är så varmt. Men... 10 är bra, den kommer slå lite ljus fortfarande för att jag har fortfarande världens minsta solbränna kvar ifrån sommaren. Den här hade jag kunnat ta som solpuder eller contour kallar. Det är inte contour för en contour är kall, alltså en shading shade är för att få fram skuggor i ansiktet är kallare än så här. Men som bronzer, den här kommer jag använda idag, men den här hade jag inte behövt, 50. Och det kan ju vara jättebra för er att veta hur det liksom applicera på ansiktet. Jag tog bort allting på kinden där nu och jag återapplicerar bara lite utav min, det här är Budgies prep talk, men jag hade en moisturizer under bara, vilken moisturizer som helst. Jag ville vara ordentligt återfuktad för jag vill inte att den här ska kännas torrare än vad den är. Spontant så känns den otroligt krämig på ansiktet, det var inga som helst konstigheter. Ska vi kanske innan vi börjar applicera, nej vet ni vad, jag kommer till pudrarna sen, jag öppnar dem när vi kommer till pudrarna. Men låt oss se, jag har blött Kajas egna svamp, den är superhärlig. Om ni ändå beställer från Kajas kan ni absolut ha den här, 95 spänn för en svamp är billigt också, för jag är ganska säker på att den kostar 95. Och den är stor och mjuk och har hållit uppe supertrevligt i tvätt. Det här är samma exemplar som jag köpte när den lanserades. Så den är really nice. Utöver det så köpte inte jag några av penslarna. Alltså jag har några penslar från Kaja. Det här är bland annat F13. Jag har nästan alla penslar från Kaja. Och generellt tycker jag att de är bra. Men det finns billigare borstmärken som jag tycker är bättre. Som Flair, Hiccup och så. Och för den här prislappen som Kaja har, då köper jag hellre penslar ifrån några av mina lite dyrare märken som jag tycker mer om, som Smashbox till exempel eller så. Alltså Smashbox penslar har ni sett på min kanal om ni har varit här tidigare, och om ni inte har det, what are you waiting for? Prenumerera. De här har några av de högsta kvaliteten på marknaden tycker jag. Jag har haft det här exemplaret ifrån Smashbox penslar i typ 6 år och jag älskar dem, så då hade jag hellre lagt den pengen. Men nu kör vi då helt enkelt med den här. Jag kommer börja med att fokusera på den här ljusaste i inre delen av mitt ansikte. Och det är egentligen därför att jag vill att det ska vara det som är ljusast liksom. Sen kommer jag ta mellanfärgen som egentligen då tycker jag är lite för, alltså den är för mörk för mig. Jag kommer nog behöva blända in lite ljusare. De kommer jag börja med. Jag kommer använda det sista sticket som bronzer allra sist. Jag tror att det här är en typ av produkt som passar bra med pensel. Det här är som sagt Kajas F13 och det är inte den här som de släppte nu. Okej, den är otroligt krämig, det kan jag säga direkt. En sån här typ av stick, jag är ju verkligen en svampperson. Jag älskar svamp. På mig själv och på andra etc. Det finns en del foundations som är bättre med pensel. Och det här känns onekligen som en typ av produkt som funkar jättebra med pensel. För det går så snabbt och det är så smidigt. Det är verkligen lätt täckande. Det ser jag direkt utan att ha en spegel framför mig. Den har väldigt mycket lyster i sig. Så om du är, och det är inte så konstigt, det är en krämprodukt. Och krämprodukter, den stora grejen med krämprodukter, det är ju att de inte riktigt sätter sig. Förstår ni vad jag menar då? Att de jobbar, nu håller jag på med de mörkare delarna som ska bländas in i det här då. Vad heter det? Krämprodukter jobbar ju som en ganska mjuk formula som ska också vara krämig. Så är du oljig, då behöver du sätta en sån här produkt, annars kommer den att luckras upp ganska tidigt under dagen.
För att den är inte, ni ser direkt på finishen på min hud, att den är glansig och den kommer att vara kladdig. En del stick, vilket jag har mycket svårt att tro att de här är, för jag har tittat på ingredienserna lite grann. Och det är inte så att jag kan sitta här och beskriva alla ingredienser för er, men jag har testat så pass mycket stick foundation, så jobbat med kräm foundation så otroligt mycket i mitt professionella makeup artist kit, att jag kan säga på rak arm att den här behöver du sätta. Så därför är det ju fantastiskt tänkt av Kaja att släppa puder. Det jag kan säga dock på en gång, det är att jag absolut älskar formulan. Till skillnad ifrån foundationen som de släppte sist, som skulle vara glowy, flowy, beautiful, var allt annat än det. Jag hatar den foundationen. Och jag är inte den som drar med såna ord lätt, men det är den värsta foundationen. Nu går jag över med svampen över hela också. Det är den värsta foundationen som jag har testat någonsin. Alltså någonsin. Den är så torr på mig och den är så matt. Och jag hade inte haft något problem med det om de hade marknadsfört den som en fulltäckande matt foundation. Nu vet inte jag om de har ändrat någonting för det, de har fått ganska mycket kritik för det här. Men det fanns inte ett ord av matt eller beskrivning utav att den skulle vara torr och så. Och jävlar, hur Bianca kan ha den på sin torra hud är allt bortom mig. Inte ens en superduktig professionell makeupartist skulle kunna få den att se så lystrig ut utan andra produkter. I'm just saying, alltså, verkligen. Men jag ska zooma in lite grann så att ni får se hur den här ser ut utan någon som helst annan produkt på ansiktet. Och för er som kanske är nya här, så när jag zoomar in på det här sättet så blir det också naturligt lite varmare, för att jag har inte vitbalanserat den här avståndet, för att jag kan inte sitta så här nära hela tiden. Ni ser att den har en väldigt, väldigt fin lyster i huden. Alltså fantastiskt fin lyster. Den har lite mer täckning än vad jag trodde att den skulle ha. Den har verkligen en lätt täckning. Jag tog också ganska mycket, jag gillar mycket smink, det behöver man inte alltid göra. Men den har mer täckning än vad jag trodde. Jag skulle säga att den har en lätt täckning till en medium täckning faktiskt. Den har täckt liksom det mesta. Jag har lite, vad ska man säga, rodnader här på kinderna som jag alltid har, som är kvar. Men generellt så har den typ täckt allting som jag vill täcka, och jag tycker att den här är jättefin. Alltså jag var lite skeptisk innan, måste jag ändå medge, eftersom förra foundation var en så katastrof. I min mening så tycker jag att Kaja generellt gör väldigt bra produkter. Inte alltid, men väldigt ofta. Foundationen var ingen hit för mig. Den här däremot är riktig hit. Nu ska jag gå in med den här sticket då, och det här är ganska mörkt som ni ser på mig och väldigt varmt. Dock måste jag säga, jag ska göra lite på näsan med, men jag väntar med det sen. Jag börjar med borsten igen. Den bländar ut väldigt, väldigt snabbt. Ni ser, tjopp, så är den liksom borta. Och det tycker jag är härligt. Man kan både klappa och klappa och massera in, låter så fel, vad heter det? Cirkulära rörelser så här. Men som ni ser så är den här väldigt mörk på mig. Alltså jag tycker definitivt att 30 hade varit mer än tillräckligt för mig att bronsa eller kontora med. Jag vill ha lite mer i pannan, men jag går faktiskt in med 30 nu här emellan. Och sen tror jag också att jag använder 30 här på min näsa. Och jag skulpterar inte direkt näsan, utan jag vill bara ha lite färg där så att jag inte ser. Alltså det är inte så nice att ha mycket solpuder i hela ansiktet och sen har man ingenting på näsan. För vart slår solen först? Jo, givetvis där de sakerna som sticker ut. Och om ni tittar på min profil, vad är det då som sticker ut? Jo, näsan såklart. Så näsan får ju såklart alltid sol. Men de bländar ju, alltså ni ser ju i real time. Jag kommer inte behöva klippa i det här så mycket. Ni ser ju, blända som en absolut dröm. Och sen går jag in då. Och anledningen till att det kan se lite, jag tycker att det ser lite fläckigt ut här till exempel, det är helt enkelt för att jag tycker att den är för mörk. Det där är ett vanligt problem som jag har sett andra människor när de recenserar Kaja-produkter. Alltså ni är ju otroligt många som testar produkterna typ på Instagram och tutorials och taggar och sådär. Och det är jättekul, men jag tror att det är många som har problemet att det ser smutsigt ut för att man tar en för mörk färg. Men som ni ser, det har inte varit några konstigheter att blända ut den här i min panna överhuvudtaget. Jag tycker att det är lite fläckigt här, men det kan vara att det är så. Men jag har svårt att tro det när det är en så här krämig produkt. Så här krämiga produkter som inte torkar ner
ska liksom inte kunna bli fläckiga. Förstår ni vad jag menar? En mattare produkt fläckar ner sig för att den fäster på plats. Men en sån här produkt ska inte fästa och min bas ser ut som en jävla dröm. Kaja. Jag tror hittills av allt jag har testat ifrån Kaja, och jag tror att jag har testat i stort sett allting. Jag har en hel spellista med grejer här tidigare. Jag tror att det här är mitt favoritsläpp ifrån Kaja hittills. Jag tror det. Initialt utan att ha gjort ett wear test, ingenting. Jag har bara testat det så här mycket som ni ser. Så tror jag att det här är min favorit Kaja produkt hittills. Älskar förpackningarna, jag tycker de är skitsnygga. Jag gillar också att det är den här magnetiska. Det är skitlyxigt och dyrt. Och de har verkligen valt att lägga pengarna på förpackningen, vilket jag tycker om. Sen att de blir lätt skitiga när man rör dem på sån här chromat, det är en annan grej. Men otroligt, otroligt illa. Jag gillar inte Kajas concealer. Den är åt helvete. Och då menar jag åt helvete för matt för mig. Så jag tar en av mina favoriter. Den här är från Pure. Och jag tar bara jättelite här uppe. För att jag vet att den här kommer sätta sig bättre under mina ögon än vad Kaja gör. Så jag sätter concealerna först. Sen ska vi gå över till pudret. Ju mer jag tittar på min bas, desto mer in love blir jag. Alltså. De här är så fina, de här sticksen. På min torra hud och nu till hösten, du vet, när vi är generellt torrare i huden, så kommer den här vara jättebra. Åh, de här pudrarna, vet ni vad de här pudrarna ser ut för mig? Och de har inte jag testat dem, så jag kan inte säga det, men de här ser ut som för mig precis som Jaclyn Hills förpackningar. Lyxiga, tunga. Jag gillar det här frostade glaset. Jag hoppas att Honey Glow, som ska vara, alla puder ska vara translucent med då, alltså vad ska man säga, bara lite färg så att man inte får vita fläckar, flashbacks i grå ut etc. Men jag har då köpt translucent matt och Honey Glow. Det fanns inget translucent glow liksom, utan Honey Glow var den ljusaste. Och tanken då, som jag tänker när jag tänker hur jag vill att mitt smink ska se ut, hur det ska vara under dagen och så, är att jag vill vara matt i T-zonen, alltså under ögonen, på näsan, kanske på hakan, och lystrig överallt annat. Förpackningarna är samma sak här. De blir ju direkt dödssmutsiga. Fine by me alltså. Så fina. Älskar den här typen av förpackning. Är det nu som Kaja liksom tar tillbaka revanschen på mina negativa recensioner? I'm so sorry. Jag häller ut lite av den här translucent i alla fall. Jag tar också och stäcker mig in här i mitt hål. Efter en liten puderpuff. Den är ren, den har bara blivit stinad. Jobbar in puder i puffen. Det är mitt bästa sätt om du ska jobba med en puderpuff. Ta ganska mycket. Och sen jobbar ni in det i puffen. Och sen när ni ska använda så flickar ni till den. Och jag vet precis hur den här Pure Concealer sitter på mig. Jag älskar den, den är återfuktande. Men täcker ordentligt. Så jag börjar med att sätta under ögonen. Och jag är inte hårdhänt, jag hatar att bejka. Det är ingenting som jag skulle göra på någon om jag inte gör drag. Eller kanske jättehård teater typ. Oj vad fint. Okej, Kaja. Kaja, Kaja, Kaja. Jag tar lite här också i min T-zon. När den liksom behövs laddas så slår man bara till den så flyger ut puder. Kaja, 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 min bas just nu. Ni ska få se hur den ser ut när allting är på också. När jag lagt på rouge, highlighter etc. Men jag fokuserar då på inre delen. Ser så fint ut. Så fint ser det ut som. Jag måste titta när, jättenära. Snacka om att ha satt helt fenomenalt fint. Jag har lagt så lite här runt näsan, inget konstigt. Det är som sagt en krämformula. Jag upplever också att den sätter sig lite grann i mina fina linjer. Det är ingenting konstigt. Jag är också snart 30, så de börjar ju liksom att trilla dit, men det viktigaste är bara att se till att du inte sätter det som har lagt sig i de fina linjerna, utan att man bländar ut det innan man sätter dit det. Okej, puderpudret tänkte jag säga, det är vad jag kallar matta puder. Första intrycket är amazeballs, och det säger inte jag lightly alltså. Jag har ganska djupa, det är inte rynkor utan mitt lock helt enkelt. Man har ju ett underlock och ett ögonlock liksom. Och när man blinkar då så rör sig båda. Jag har ganska djupa, har alltid haft under ögonen. Så jag vet vad jag tycker är bra eller inte. Det har lagt sig lite grann, men det tycker jag att det gör på mig. Och vanligtvis så har jag ganska mycket ögonskugga så det brukar inte synas. Och nu syns det lite grann. Men vi kommer tillbaka till det. Vi ska gå vidare till Honey Glow. Som jag nu är lite rädd
att det kommer att vara för mörkt. Till skillnad mot ett lystgivande puder så här, som är till för att ge glow, det använder jag tekniskt, eller oftast inte med en puderpuff. Varför? Jo, för att jag vill inte ha samma typ av täckning på ett sånt puder, utan jag gillar en stor traditionell puderpensel där man jobbar produkten i ordentligt. Jag behöver nog faktiskt lite mer. Den här var kanske så, ja. Jag hoppas i alla fall nu att den här inte är för mörk. Slår av i locket. Och sen är jag så lätt på huden. Jag börjar med att trycka ut det. Jag skulle ju ha gjort ett färgtest först givetvis, för att se om han är glowen. Men det är ju sent att tänka på nu. Är en bra färg? Och det är bäst för dem att det är det. För att jag ska iväg strax. Det är därför jag är lite hetsigt med den här videon också. För att om typ 2 timmar, när ni har fått den här videon precis, då ska jag iväg och äta middag och dricka drinkar med lite vänner. Så följ mig på Instagram för att följa med där, vet jag. Okej, det är så mycket lyster i det här pudret. Och då gör man, då tänker ni så här. Det här är en vanlig fråga också. Hur vet man om någonting är satt ordentligt? Jo, man känner under ögonen. I det här fallet där jag har använt krämbaserade produkter som inte torkar ner sig själv, är jag kladdig? Nej. Ja, kanske lite här. Ja, kan vi dutta lite till precis där. Är jag matt så är jag ju färdig liksom. Och känner lite lätt. Jag tar också lite av det här lystet liksom i mitten av ansiktet. För att jag har redan mattat ner ordentligt. Gud vad hårig haka jag har. Oj, vilket fint lyster, shit. Färgen, honey glow, inga konstigheter på mig. Jag blir inte mörkare, men kolla lystern i min hud. Nu är jag alltså fullt satt. Det här känns som en bas som kommer sitta hela kvällen. Jag kommer att uppdatera er på Instagram idag också när jag är iväg. Så är ni jättenyfikna idag på att veta vad jag tycker om det här, så får ni kika där. Men det här ser så fint ut. Men vet ni vad jag gör? Jag använder den här nu, Summer Chupu Chupu, och bara lägger lite rouge, lägger till lite ny mascara, lite så, borstar upp mina bryn igen, och sen så ska ni få se hur hela basen och sminket ser ut. Färdig! Jag tog egentligen bara lite rouge och lite highlighter från paletten. Jag tog båda rougen och den ljusare highlighten. Den mörka är lite för mörk för mig. Och sen så tog jag ett av mina favoritläppstift, faktiskt inte från Kaja, men det hade jag kanske behövt göra, men det är Instant Berry från Beauty Act. Och sen är jag färdig. Jag har inte mistat ansiktet och ingenting, för att jag vill se hur den håller på sin egen hand. Om jag hade tagit lite mist så hade jag gjort det med Kajas egna, men I don't wanna do that. För att även om ni inte får ett wear test officiellt idag, så vill jag fortfarande göra ett för min sound mind. Så kan jag lämna en kommentar här också om dagarna. Jag ska definitivt testa dem lite mer. Men alltså spontant, det här är en full poäng ifrån Kaja. Jag tycker att det här är ett jättebra. Jag hade önskat att de hade haft 3 undertoner på BB-sticksen. Alltså varmt, neutralt, kallt. Inte bara varmt och kallt. Men jag tycker inte sticksen är, i alla fall inte det ljusaste två, är jättevarma. De är lättbländade, jag tycker att de sitter fint. Jag har ingenting att klaga på. That's nice. Jag tycker att förpackningarna är super, super fina. Så jag hoppas att det här har hjälpt er någonting. Är ni som sagt torra eller normala, så tror jag att ni kommer älska de här. Jag tror också att ni kommer älska dem om ni vill ha liksom contourstick eller bronzerstick. Krämprodukter är väldigt inne liksom, eller använda som highlighterstick eller vad som. Jag tycker att det är superfint. Så jag hoppas att ni gillade det. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och ni vill inte missa alla tusentals adventskalendrar som kommer på min kanal från och med nu. Ha det så bra nu, vi hörs. Hej då!